Metodmässigt så kan jag säga att det funkar väldigt bra att kommunicera den miljönytta man bidrar med till både de som säljer till oss och de som köper av oss. Våra kunder får ju en återrapport för varje affär man gör med oss. Där man ser vad man har skickat in, vad det har gett för värde ekonomiskt, men också miljömässigt. Hur mycket har det sparat i koldioxid räknat? Hur mycket har kunnat återanvändas? Hur mycket har blivit återvunnet i material räknat? Och man får också då ett raderingsintyg som garanterar att informationen är borttagen. Den här återrapporten uppskattar våra kunder väldigt mycket. Man kan använda den på olika ställen i sin verksamhet. Till exempel i sin hållbarhetsredovisning eller miljöredovisning. Och det gör många. När vi räknar på klimatbesparingen av återanvändning, då försöker vi vara väldigt konservativa och snåla. Vi är i kontakt med miljöforskare för att se, har vi räknat rätt? Och vi har bara fått bra svar kring det. Vi har kommit fram till att en återanvänd dator sparar 109 kilo. Och det är då snålt räknat i alla led. Så att minst sparar man då 109 kilo. Andra räknar på andra sätt, till och med sett siffror på att man kan spara 1300 kilo koldioxidutsläpp på en dator. Men vi håller oss alltså till den lägsta nivån i det spannet. Och det är viktigt att kunna vara helt säker på det man kommunicerar. Ja, det är ju extremt viktigt att den information som finns på datorerna som kommer in, att det raderas. Därför har vi ett program vi använder som heter Blanco som både tar bort allting till 100% och validerar att den är borttagen. Och den får man sedan då ett intyg på att varje enskild dator eller hårddisk har raderats till 100%. Vi är också certifierade enligt ISO 27000 som är informationssäkerhetsstandard. Så att vi satsar oerhört hårt på att vara informationssäkert alternativ. Vi försöker vara transparenta i allt vi gör. Både från hur det går till när vi återanvänder datorer. Också sen vad det ger för värden i alla delar. När vi testar idéer, kallar det för provskott, så tillsätter vi så lite resurser som möjligt för den och gör en så enkel test som möjligt. Ett exempel är när vi såg att vi hade en stor mängd trasig IT-utrustning som vi skickade till materialåtervinning och tyckte att det här borde man kunna göra mer värde av. Men problemet är ju att det är en stor arbetskostnad att laga saker. Så då provar vi istället att laga bara de allra enklaste sakerna som skulle ge mest värde. Och sen gå neråt i värde och upp i komplexiteten. För att till slut hamna någonstans där vi såg att det är fortfarande värdefullt. Och den här testet utmynnade i en ny avdelning som vi kallar för räddningsstationen. Och där räddas då mycket av de här datorerna som tidigare inte kunde fixa till. Det vi köper in i Sverige har ju svenska tangentbord. Och när vi säljer utomlands, ja, då blir det lite mismatch. Då har vi antingen fått köpa in utländska tangentbord eller så har man fått spraya om dem hos en sprayfirma. Då har vi istället en avdelning som printar om tangentborden så att man kan både sälja de svenska tangentborden utomlands eller sånt som vi har fått utomlands ifrån kan man sälja i Sverige. När vi utvärderar underleverantörer så vill vi att de ska göra så miljömässigt bra arbete som möjligt. Och när det gäller transporter så kan det vara lite svårt eftersom vi är en liten del av deras stora kundbas. Vad vi kan göra istället då är att ta fram egna lösningar som vi har gjort med rullbara skåp där man kan transportera datorer i. Och för att kunna köra dem i lastbilarna så har vi fått välja en speciell underleverantör som kan hjälpa oss med det. Här kan vi packa väldigt många fler datorer på en pall än vad man gör i nyköpsledet. Så istället för att ha 25 datorer på en pall som man har med ny emballage så kan vi få plats med 136 och packa hållbart under transporterna då. Vi har förstått att den största miljöeffekten man kan göra på transporter är att minimera flygfrakt. Därför så försöker vi undvika flygfrakt i alla våra transporter vi bara kan.
Vi försöker få in idéer från de anställda både vid vanliga möten men också kick-offer eller speciella workshops där vi ber om allas idéer. De idéerna behandlar vi var och en som att det här kan vara nästa stora grej. I Sverige och i världen är vi ju extremt duktiga på att köpa nytt. Så att i Sverige säljs ungefär 2 miljoner datorer varje år. Och då är vi extremt duktiga på att slänga de här också. Så att efter inte så lång tid så hamnar de i papperskorgen. Och det här funkar väldigt bra i Sveriges infrastruktur för nyköp. Och sen har vi vår materialåtervinning som man gör på återvinningscentralerna. Men här emellan borde det kunna gå att återanvända på ett väldigt enklare sätt än vad man gör idag. Så att det saknas en stor pusselbit av återanvändningsstruktur. Kan vi hitta den så har vi kommit otroligt långt på vägen att hitta ett cirkulärt samhälle med ett kretsloppstänk. Jag tror att vi är många som letar efter svaret på den här infrastrukturen på återanvändning. Och det behövs fler tankar och idéer kring det. Hur ska vi återanvända mer i samhället än vad vi gör idag? Det handlar om beteendeförändring, det handlar om infrastruktur i transporter, det handlar om affärsidéer. Det finns massor att utveckla. Även om man kommer på den här fantastiska idén så måste alla gilla den och använda den. Det är långt mellan att gilla en idé och att faktiskt använda den.